Hej, jag heter Pekka. Jag är brandman i räddningstjänsten Bromölla, station Äsum. Jag blev brandman för 15 år sedan av en slump när en lumpakompis frågade om jag hade kunnat tänka mig att jobba inom räddningstjänsten. Nu 15 år senare står jag här. Och min funktion, eller det jag vill göra inom räddningstjänsten, det är att kunna vara ett stöd åt kommunen samt hjälpa andra.